På fredag börjar en ny säsong av På rymmen och inför nypremiären kommer här ett kort program. På rymmens tredje säsong ska precis starta och för första gången har vi faktiskt fint väder. Tobbe och Tony, ni har varit med förut. Ja, absolut. Ni kommer förmodligen att kunna lura Häcken och Camilla, eller? Kanske jag tar ja. Vi får se hur det går. Det kommer bli så om en vecka. Vi får veta svaret. Charlotte och Sofia, det är påsk. Det är långfredag. Kan vi få en liten trosbekännelse? Hur många trosor har du på dig, Charlotte? Fem par och Sofia har? Ja, jag har också fem. 10 tillsammans. Och det är faktiskt tillåtet. Camilla, vi ska inte fråga om det utan om din taktik. Du sa förut att jag inte är här för att förlora. Nej, det är sant. Det är hack i hel Hedemark här. Hack i hel Ja, och Bengt då? Jag har sex par ska jaga en gammal spårhund. Det är inte så lätt. Jag har studerat alla hennes program. Jo, men nu är ju Charlotte med sig. Det kan nog bli lite rörigt i grytan. Ja, hennes fotograf. Ja, men då så. Ja, vi får se hur det kommer att gå. Är ni beredda? Ja, ja. Ställ upp er i position. Nu ska vi starta. På era platser. Färdiga. Jävlar! Då är vi där.